Hej på er och välkomna till en ny video. Den här videon har jag velat göra så länge, och det är när jag öppnar normal mystery bags. Jag har gjort ett försök med det här en gång tidigare, men då hade de inga mystery bags. Men sen var det en liten fågel som viskade i mitt öra att nu har de fått in de här i Karlskrona där jag bor. Så jag pallade mig dit idag och de hade mystery bags. Alltså jag är så taggad på det här, det ska bli så kul. Så jag har då köpt 3 stycken, jag ska visa. Jag har köpt 2 av de mindre. De här kostade 78. Och sen har jag köpt en stor som kostade 98 kronor. Alltså jag är så nyfiken på att se vad det är här i, alltså. Time will tell. Så vi ska då helt enkelt öppna de här idag och se vad som gömmer sig i dem. Jag har ju liksom ingen aning. Det hade ju dock alltså varit kul om det stod typ på dem typ så här hem eller hudvård eller smink eller så här skönhet eller någonting, så att man kan typ välja lite av varje. Men det hade de inte att det stod på, utan det stod på ett pris liksom. Så det är verkligen så här, jag har ingen aning vad som är de här. Så jag tycker vi tar och sätter igång. Jag tänker att vi börjar med att öppna. Om jag ska börja med att öppna de små och sen sparar vi en stora till sist. Det låter som en bra plan. Nu kör vi. Nu kör vi. Alltså varför är jag typ oförskämt taggad på det här? Men jag tycker det är så kul när det är så här, man vet inte vad det är i. Och det här, jag tror typ att det här är lite så när de ska typ sälja ut vissa grejer, eller vad heter det? Byta sortiment, typ att de gör mystery bags. Och liksom att köpa en sån här då för 78, alltså det är ju så billigt gentemot vad som är i den liksom. Så nu öppnar vi och kikar. Okej, då ska vi se vad det är här i. Vi börjar. Först ut. Nej vad kul, alltså den här har jag sett i butiken. Detta är en sån här vad heter det? Doftpinnar i mojito doft. Hur luktar det? Åh, den luktar faktiskt skitgott. Ska vi ta och öppna den också nu när vi har fått upp den. Ska vi se, det kommer då doftpinnar. Kom igen. Kom igen. Oh. Nej, vilken söt. Alltså jättefina färger, kommer passa in hemma hos mig. Ska vi se, hur öppnar man en sån här? Ja, men jag känner doften. Den luktar liksom, alltså citrus. Jag vet typ inte ens vad det är i en mojito, alltså to be honest. I have no clue. Jag dricker inte mojito. Men alltså luktar citrus. Jättefräsch. Den här kommer bli perfekt att ha på toaletten. Och jag menar, vad kostar typ, kostar inte den här typ kanske 50 spänn, bara som det är, säkert. Sen går vi vidare, vi har en scrunchie, det behövs ju alltid, tofsar och grejer. Sen har vi ett doftljus, kolla vilken fin. Det här är då citron de vinch, typ scented candle, det luktar. Ja, den luktar jättegott. Alltså lite inslag av citron, men bara fräsch, den här kommer också passa jättebra på toan nu i vår. Alltså vilken vår vibe vi fick av de här, alltså sommarvår. Ja, tummen upp so far. Sen har vi ett nagellack. Kanske inte den finaste färgen, alltså jag vet inte om man ser på kameran, men den är en sån liten typ neonlila. Den är lite otäck. Så att första, faktiskt. Det är inte en färg för mig. Och sen jag gör ju mina naglar också. Men jag använder ju naglar på tårna på sommaren. Men alltså inte en sån här färg. Nej. Och till sist. Vi har en James Bond deodorantspray. Ja, Carl. Den här är till dig då. Ska vi lukta på den? Vi sprayar lite. Ja, men det luktar liksom Axe typ. Ja, men det är till Carl. Det är bra. Okej, okay, så det var den första. Alltså, ändå bra. Något till Carl, doftgrejer till hemmet. Det enda var nagellacket. Som jag inte känner var så fint. Ja, och sen tofsen då också. Det var också trevligt. Där vi kör en till sån här då. Kör vi. Se vad vi har. Jag vill ha lite smink känner jag. Det hade varit jättekul. Om det kom lite hudvård också. Det hade varit kul. Oj, här var det skitmycket grejer. Men gud. Okej, okay. Då ska vi se vad vi har.
Först har vi ett vax som är, det är organic. Så det är grooming clay that adds texture, volume and definition to your hair. Den ser ut så. Här är väl lite, och, oj, vad fräscht. Då ser vi där att det är någon som har liksom pillat i den här. Man ser verkligen att det är lite, alltså fingeravtryck. Det luktar inget särskilt. Alltså syns det? Alltså kolla, ser ni den här eller? Det är ju, alltså det där måste vara ett finger. 100% att det är ett finger. Carl, du får den här. Alltså jag använder ju inte ett hårvax, sådana här typer av hårvax ändå. Men jag misstänker att det är någon som har haft fingret i den här. Så det var ju inte så fräscht. Nej. Det är det som är nackdelen med normalt, att mycket är liksom att folk liksom river upp produkter som inte är testprodukter. Which is very nasty and rude. So nasty and so rude, den där mimen. Ja, vi går vidare. Sen har vi här, vad sjutton är det här? Alltså det är en rulle. Ultra clean, 40 pieces. Ja, det, jag tror att det här typ är, alltså rengöring, ja, cleaning cloth. Okej, okay, så att det här är såna, alltså, vad säger man? Man rengör, alltså det är vad säger man? Alltså en rengöringshandduk typ. 40 stycken. Ja, men det är ändå bra. Det behövs liksom till hemmet när man städar och fixar och donar och hej och hå. Sen har vi här en, vad står det? Pumic stone. Den ser ut så här. Alltså den är, jag tänkte först här, är det här en svamp? Men den är stenhård. Om någon har någon aning om vad det här är, let me know. Alltså är det så att det typ när man fuktar den att den blir mjuk? Eller är det tänkt att man ska liksom skrubba kroppen med den här? Det ser ut som det. Snälla skriv om ni vet vad det här är. Alltså det är liksom, den är, det är sten. Ja, spännande. Sen har vi en Hollister fragrance. Här ser det ut att den här också har varit öppnad. Lappen, fast det kan ju vara så att den bara glidit av. Ja. Det är ju inte så att den är full liksom. Ah, men den här luktade gott. Den luktade coconut. Ja, men den här var ju trevlig. Coconut till sommaren, luktar fräscht, nice. Sen har jag fått en hårfärg. Men gud. Den här kan jag ju typ ge till Ophelia. Om hon vill ha den. För det är en super lightning color cream. Upp till 4 toner blekning typ. I guess. Spännande. Den här kan jag nog ge till Ophelia om hon är sugen. Och sen till sist så har vi en scrub off. Vad säger man? En sån här svamp. Nej, vad heter det? Jag har sån här från det här Scrub Mommy märket som är skitbra. Så att det är liksom en mjuk så här lite cloth handdukssida. Och sen så är det en som är sträv. Alltså den här är jättebra, jag har en sån här i köket som jag liksom skrubbar allting med. Alltså den är svinbra. Så kan varmt rekommendera såna här. Så det är asnice att jag fick en till faktiskt. Så man kan liksom skrubba stekpannor här på. Man kan skrubba ytor. Ja, men alltså faktiskt väldigt bra. Så det var andra påsen, alltså jag tyckte också att den var bra. Det var fler produkter i den här, många produkter. Det var liksom hårvax, det var sånt här till hemmet. Det var en body mist, den här konstiga svampen som jag inte vet vad det är, och en hårfärg. Ja, alltså kul. Det var en så här lite gott och blandat påse. Och nu har vi ju den stora kvar. Vart har jag ställt den? Här. Vi har ju inte sett något smink än. De kanske inte vill sälja ut sminket. Det kanske är det. Men det hade varit kul. Jag undrar vad det är i den här. För försöker så här kolla igenom det här lilla hålet. Ja, vi öppnar och kikar. Här skulle det vara ännu mer produkter i. Den väger en del alltså. Nej, vi fick en till av den där. Rackans! Okej, vi har fått ännu en av de här.
Alltså så här, det var inte nej för att den var äcklig. Den luktade jättegott. Men det hade ju varit kul med en annan doft i så fall om de skulle ha sån. Men vi fick en till sån här. Nu har jag två så att då har då, men det är också det, då behöver jag inte klister. Då kan jag ju bara alltså maxa den här, för jag vet att jag har en till, så det var faktiskt bra. Jag behöver doftpinnar för mina i slutet då, så att det var jättebra ändå. Nu ska vi inte vara såna. Sen har vi fått exfoliating gloves leopard. De var inte jättesträva, alltså ganska mjuka. Man vill ju ha lite mer, alltså de var väldigt milda. Så alltså, jag brukar typ inte använda sån här, men nu får jag väl ta och göra det. Jag har någon typ av sån här i duschen, men ja, en sån. Och sen också så här, för typ, sånt här använder jag typ när jag använder brunt av sol och sånt. Men det gör jag inte så mycket nu längre. Jag hade en liten fas där. Nu har jag gett upp på brunt av sol igen. Men såna, så här, lite tråkiga. Alltså det är lite tråkigt att få en sån faktiskt. Alltså not gonna lie. Ännu mer handskar, fast vi har vantar. Ja, men det var väl ändå bra. Dock så nu börjar det liksom bli varmt igen. Det är typ 5-6 grader. Men alltså, ändå. Sköna. Lite vantar, det behövs ju. Jag har ju bara typ såna vantar som är alltså hälften, alltså att det går hit. Vilket inte fyller så mycket syfte. Mer än att de är snygga. Så att, lite vantar. Sen, men gud vilken söt. Kolla, en sån här diskborste. Den här var jättesöt. Jag har en sån här från ICA, bara en sån plastgrej. Den här var ju jättesöt. Alltså med ett trähandtag. Den är lila. Alltså skitnice. Så att nu kan jag slänga en andra och ha en söt liten lila. Ja men den gillade jag. Den gillade jag. Vi går vidare. Vi har fått ännu en sån här svamp. Nu är jag ju ännu mer, eller sten står ju, stone. Nu är jag ännu mer nyfiken på vad det här är. I och med att jag har en till. Snälla skriv. Så jag får veta. Sen har vi en Magic Retouch Instant Root spray. Så det är sån här mot ifall man har utväxt. Nu behöver jag dock inte det med tanke på att jag har ju färgat mitt hår så att det bara växer. Alltså vad säger man? Alltså ombre typ här. Så jag inte behöver gå och färga håret hela tiden. Så att den här är ju irrelevant för mig. Men nice ifall någon behöver. Så jag får se om jag har någon kompis som behöver. Vi går vidare. Jag har fått en popsocket. En sån här. Eller fått och fått, jag har köpt. Ja. Se om jag ska sätta den på något skal kanske. På mitt sånt här skal och en liten popsocket kanske. Och till sista grejen. Så har vi ett ljus. Och det här är från samma märke som de här doftpinnarna. Det är Moscow Mule. Och det är en jättegod drink ska jag säga. Alltså riktigt god, den gillar jag. Ska vi dofta på den här och se vad den doftar. Alltså den var väldigt fin. Titta. Kolla. Alltså det är nästan typ att man vill ta av själva lappen. Så att det bara är ett sånt här ljus. För själva liksom loggan kan ju, ja, den är väl helt okej. Fin. Alltså jag är lite typ näsan. Alltså den luktar inte jättemycket. Går att riva lite i den? Nej, jag känner inte så mycket doft. Alltså, jag ska inte ljuga. Men när man bränner den kanske man känner mer. Men alltså själva förpackningen är superfin. Ja, och det mina vänner var allting. Alltså ändå en salig blandning med liksom doft, lite till hemmet. Jag hade önskat att det var mer liksom hud och smink och sånt. Det hade varit väldigt kul. Det vi fick i den vägen var ju liksom nagellack, den här sprayen och den och den. Hade varit kul om det var typ något serum, någon rengöring eller så. Men de kanske inte, det kanske inte riktigt är de produkterna som de vill sälja ut liksom. Men alltså, om jag ska säga typ det jag är mest nöjd över. Alltså ärligt talat, doftpinnar, skitbra. Så de ska jag ställa i badrummet på en gång. Och sen, alltså, jag är typ mest taggad på den här. Alltså är det konstigt eller? Ja men alltså ärligt, de här två. Eftersom att såhär, när man är vuxen och inte på hemma längre. Alltså det här uppskattas. Alltså att köpa en diskborste är inte det roligaste.
Så att nu har jag en här. Och den var jättesöt. Jättesöt. Och sen de här för att de är så himla bra. Sen det som var lite så här, ja, det var väl de här. De här för att jag inte vet vad det är. Och jag vet inte om jag någonsin kommer använda det egentligen. Så det är väl de egentligen. Om ni vill se fler sådana här videos i framtiden när jag öppnar mystery bags, let me know, ta och gilla och kommentera. För att det är alltså en väldigt rolig grej liksom. När man inte vet vad det är i liksom. Så ta supergärna och tryck en tumme upp och kommentera. Som sagt, glöm inte att prenumerera så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!